men vi gjorde slut, så det var ändå bra. Härligt. Men alltså, vad är det här för gamefest egentligen liksom? Titta på alla, twerka helt ensam. Max, oj. Titta vilken snygg tjej. Men jag, okej, jag har en fett bra idé. Bara upprätthåll henne och se till att hon inte går ifrån. För jag måste bara gå och fixa en grej, det är jättebra. Tack, du är jättegullig. Hej. Nu kommer du säga något jättekisigt för att jag ska vilja ligga med dig. Nej. Jo, nej. Det är precis vad du tänkte säga. Alltså, ni män är så överdrivna och pretentiösa och tror att ni kan få precis vad ni vill, när ni vill. Nej, det... Men du tänker på vad jag vill. Ja, nej, det har du inte. För du är så överdriven och pretentiös. Jag kanske bara vill bli bjuden på en fika. Det är min kompis. Din... Jo, det enda du vill här nu, det är att du vill ligga med mig. Nej, det... Jo, det är det du försöker säga. Jag vill... För jag säger så här, jag vill bara bli bjuden på en fika. Ja, men jag vill bara bli bjuden på en fika! Att säga det här är kanske inte rätt. Du är det vackraste jag sett. Vet att du inte vet vem jag är. Men ändå. Snälla hångla med mig. Kanske ligg med mig. Snälla. It's delicious. Yeah.